Hej och välkommen till den här genomgången. Det är högskoleprovet 2021 maj, provpass 5, nog. Men vi kastar oss rakt in i uppgifterna. Uppgift 23. Det är fyra personer, skriver A, B, C och D, som är på en fest. De är utklädda till fyra stycken figurer. Fladdermus, spöke, varulv och en zombie. Och var en av dem, person Dolly D, utklädd till. Jag brukar lösa den här typen av uppgifter med att jag räknar upp samtliga möjliga fall och sen så stryker de som inte stämmer med förutsättningarna. Och det fungerar utmärkt när det bara är tre personer. I det här fallet är det fyra personer. Det finns 24 möjligheter, så det är inte praktiskt. Därför så gör jag ett slags logiskt resonemang istället. Jag täckt över info 2 som jag brukar göra. Jag rullar min blyertspenna. Här har jag då markerat istället med en överstrykning. Info 1. Silla är utklädd till fladdermus. Det är Allan eller Billy som är varulv. De frågar vad Dolly är för något. Dolly kan egentligen vara precis vad som helst utom fladdermus. Så info 1 kan inte tala om för oss vad Dolly är. Jag blir en nolla där. Jag har flyttat min överstrykning. Info 2. Det är Billy eller Dolly som är utklädd till zombie och Allan är ett spöke. Dolly kan alltså vara en zombie, men hon kan egentligen vara vad som helst utom spöke. Så vi kan inte svara på frågan om vad Dolly är utklädd till med info 2 heller. Då blir det nolla för tvåan. Då är frågan om vi kan kombinera 1 och 2. Då kommer man fram till vad Dolly är. Jag börjar då systematiskt här. Silla är en fladdermus. Silla är en fladdermus. Jag har hört Allan, han är ett spöke. Kan jag titta här uppe? Allan eller Billy är varulv. Men nu vet vi ju att Allan är spöke. Alltså vet vi då att Billy är en varulv. Då har vi bara ett påstående kvar här. Det är att Billy eller Dolly är en zombie. Ja, men Billy är ju inte en zombie. Han är en varulv, sa vi dess. Så då måste Dolly vara en zombie. Så med 1 och 2 tillsammans kan vi faktiskt svara på frågan vad Dolly var. Så rätt svar, det är C. 1 tillsammans med 2. Uppgift 24. Eva har en låda med knappar. Var är de knapparna? Har 2 eller 4 hål? Och varje knapp är vit eller svart. Hur många knappar har hon? De som har följt mina lösningar vet att jag alltid löser de här uppgifterna på samma sätt. Jag kallar dem för fyrfältare. Det finns fyra stycken möjligheter. De här knapparna har 2 eller 4 hål och de är vita eller svarta. Det blir 4 möjligheter. Då ritar jag upp ett fyrfältsdiagram så här. Och jag ritar 2 stycken eftersom jag har 2 info att arbeta med. Så markerar jag vad rutorna betyder. Det är svart och vitt, 4 hål och 2 hål. Och slutligen sätter jag ett frågetecken i det som det frågas efter. Hur många knappar finns i lådan? Och då är det ju så att i till exempel den rutan där och den rutan där, det ska summeras ihop och bli ett värde som jag skriver där. Och så vidare. Nu har jag täckt över info 2.
Jag har också bytt färg på pennan för att det inte ska vara så kluddigt. Där då en ny färg får symbolisera info 1. 15 vita knappar har 4 hål. Det finns dubbelt så många vita som svarta knappar. Och då kallar de svarta knapparna för X, så är de vita 2X. Det finns ingen möjlighet att för mig att ur detta räkna ut vad X skulle vara och därvid vad frågetecknet, antalet knappar, står för. Nej, det går inte. Så då blir det nolla för ettan. Jag har flyttat min överstrykning och jag har bytt färg på pennan en gång till. Och jag flyttar mig till det högra rutnätet. Det finns hälften så många svarta knappar som vita knappar. Det finns hälften så många svarta knappar som vita knappar. Ja, det fick vi veta förra gången också. De svarta X, så är de vita 2X med min röda penna. Ingen av de svarta knapparna har 2 hål. Så det är alltså 0 stycken där. Svart 0. Och då vet vi att antal svarta knappar som har 4 hål, det är också X. Detta är det hela. Det här är inte alls klart då hur många knappar kommer att finnas. Vi kan inte ur det här räkna ut vad X är. Så frågetecknet här får inget värde. Det blir en nolla framför tvåan också. Då är frågan, kan vi kombinera de här två uppgifterna? Ja, jag flyttar ifrån rutnät 2 över till rutnät 1. Vad vi redan vet där då. Vi vet att den här rutan ska vara X. Och att den här rutan ska vara 0. Kan vi ur detta räkna ut vad X är? Nej, det finns en förfärlig massa olika värden på X som kommer att få det här att stämma. X ska vara 8 till exempel. Då blir det 16 vita knappar. X kan vara 10. Då blir det 5. Då blir det 20 vita knappar. Och så vidare. Så det finns inget svar här. Vi kan inte tala om vad frågetecknet står för. Så vi kan inte svara på frågan med 1 eller 2 ens tillsammans. Så rätt svar det är ej genom de båda påståendena. Uppgift 25. I en damm finns det endast enfärgade näckrosor, vita och gula. Hur många gula näckrosor finns det i dammen? Då var info 2 övertäckt. Info 1 lyder, det finns sammanlagt 50 näckrosor i dammen. Det kan ju uppenbart inte tala om hur många gula näckrosor vi har i dammen. Så då blir det nolla för info 1. Överteckningen med en blyertspenna alltså. Är nu flyttad till info 1. Om hälften av de vita näckrosorna istället var gula, så skulle 86% av näckrosorna i dammen vara gula. Kan vi svara på frågan med info 2 då? Nej, det kan vi inte. Därför att vi har ingen aning om det totala antalet, om det är 10 eller 1000 eller 1 miljon eller vad det är. Det finns ingen antalsuppgift angiven här. Så bara av det skälet blir det nolla för info 2. Då har vi frågan om info 1 och info 2 tillsammans kan svara på frågan. Jag sätter upp
ekvationerna jag får här. Info 1 ger denna att gul plus vit är lika med 50. Och info 2 ger då att gul plus de vita som vi tänker skulle vara gula. Gul plus vit genom 2 då, hälften. Det ger i så fall 86% av alla näckrosorna i dammen är lika med 0,86 gånger G plus V. Nu har vi 2 ekvationer här och vi har 2 obekanta. Så det här är lösbart. Jag försöker inte räkna ut vad detta blir. Jag nöjer mig med att säga att det är lösbart. 1 och 2 tillsammans. Så rätt svar är C. Cesar. Uppgift 26. Den här uppgiften tar rätt mycket av pappret. Så det är med avsikt som jag inte visar alla svarsalternativen. Det är de gamla vanliga. Vi har en kvadrat som är indelad i 4 mindre kvadrater. Och var och en av de här kvadraterna, de är färglagd i någon av färgerna blå, grön, gul eller röd. Ingen av kvadraterna har samma färg som någon av de andra. Det vill säga att vi använder alla 4 färgerna. Vilken kvadrat har vilken färg? Eftersom vi har en info 1 och en info 2 och vi kommer att räkna för båda, så tar jag med en gång och ritar upp en annan kvadrat också. Info 1. Kvadraten längst upp till vänster är röd. Den gula kvadratens vänstra sida ligger in till den blå kvadratens högra sida. Då tar vi de här i tur och ordning. Längst upp till vänster är röd. Den gula kvadratens vänstra sida ligger in till den blå kvadratens högra sida. Ja, ska de ligga vänster och höger om varandra så måste de vara i de nedre 2 rutorna. Den gula kvadratens vänstra sida. Jag har här ett trick. Det är lite lätt att blanda ihop grön och gul. Så jag brukar då skriva Y för yellow för gul. Så gul yellow har en vänstersida som då ligger in till den blå kvadratens högersida. Och då har vi en ruta kvar och en färg kvar, så det blir grön här uppe. Jag kan skriva R då, fast det egentligen inte behövs med den här konversionen jag har. Vi kan alltså svara på frågan med hjälp av info 1. 1 plus. Info 2. Den röda kvadraten är rakt ovanför den blå kvadraten. Den gröna kvadraten är rakt ovanför den gula kvadraten. Ingenstans nämns det här någonting av vänster och höger. Jag tar i alla fall nu med en röd penna och skriver in vad jag vet här. Den röda rakt ovanför den blå. Den gröna kvadraten är rakt ovanför den gula. Så då har vi fått en lösning. Men det är bara för att jag började skriva med röd i den vänstra spalten. Det skulle ju kunna se ut så här också. Röd, blå. Grön, gul. Så det finns 2 möjliga lösningar enligt info 2. Så vi kan inte svara på frågan med info 2. Det blir en nolla för tvåan. Vi kan alltså svara på den ställda frågan om vilka färger kvadraterna har med info 1
men ej med info 2. Jag åker ner så här så vi ser alternativen. Rätt svar, det är A. I 1 men ej i 2. Uppgift 27. X är ett positivt tal. Är x större än 5? Info 1. X är större än roten 26. Man kan nog resonera på några olika sätt. Men jag tänker så här, om x är större än roten 26, då måste ju också x vara större än roten 25. Och är x större än roten 25, då är ju också x större än 5. Så ja, vi kan svara på frågan om x är större än 5. Och svaret, det är att x är större än 5. Plus för ettan. Nu effektar jag över info 1. Info 2 lyder. Roten ur x är större än 5 genom 2. Jag kan ju kvadrera båda sidorna då. Det går ju bra så länge som det inte är några minustecken med. X är då större än 5 halva i kvadrat. Det är lika med 2,5 i kvadrat. Och det är lika med 6,25. Detta innebär att vi kan svara på frågan också med hjälp av info 2 enbart. Ett plus där. Rätt svar blir då D som David. Vi kan svara med 1 och 2 var för sig. Jag gör en liten utvikning här om hur man kan multiplicera 25 med sig själv och då får 625. Vad är 25 gånger 25? Jo, man tar de här två talen. 2 och 2 där. Och så ökar man med en av dem med 1. 2 gånger 3, det blir 6. Och så har vi 5 gånger 5, det blir 25. Det skriver jag bakom. 625. Den här metoden att räkna, det fungerar för allting. 15 gånger 15, 35 gånger 35 eller vad man kan komma på. Det är mycket lätt att lära sig. Uppgift 28. Den är lite knepig. Därför att den skiljer sig från med alla uppgifter jag har sett någon gång tidigare på högskoleprovet. Det är så här en klurig uppgift som man får tänka ut själv hur man löser när man sitter på provet. Den lyder. I ett sjusiffrigt tal gäller att siffran 1 förekommer 4 gånger och siffran 2 förekommer 3 gånger. Vilket är det sjusiffriga talet? 4 gånger där, 3 gånger där. Det finns alltså inga andra siffror i det sjusiffriga talet. Det är ettor och tvåor som vi ska sätta i en viss ordning. I talet förekommer aldrig siffran 1. 2 gånger i följd, står det info 1. Jag tar och placerar ut mina 4 ettor. 1, 2, 3, 4 ettor. Någonstans ska de stå i talet. De får aldrig förekomma i följd, så att säga. Tvåorna måste därför stå mellan de här 4 ettorna. Det är enda sättet att placera ut tvåor så att ettorna inte står till varandra. Nu har vi fått till stånd ett sjusiffrigt tal här. Och det kan bara göras på ett sätt. Så info 1 är tillräckligt för att svara på frågan. Ett plus för ettan.
Nu är överstrykningen flyttad och vi har info 2. I talet efterföljs alltid siffran 2 direkt av siffran 1. Då skriver jag ut mina tre tvåor. 2, 2 och 2. De efterföljs alltid av siffran 1. Men jag har ju 4 stycken ettor. Och var ska då den fjärde ettan finnas? Den kan vara på många ställen. Den kan stå här framför. Den kan också stå här efter den där ettan. Efter den ettan. Och efter den ettan. Så jag kan sätta den här överblivna ettan på 4 olika ställen. Det innebär alltså att jag kan inte vara säker på vilket 7-siffrigt tal jag har. Så vi kan inte svara på frågan med info 2. En nolla för tvåan. Vi kan alltså svara på frågan med info 1 men ej med 2. Så rätt svar det är A. Adam. Tack för att du tittade så här långt. Den här nog var väl lite mellansvår. I Halloween-uppgiften var det 4 ungdomar och 4 maskeraddräkter som gjorde det lite svårare än vad det brukar vara. Uppgift 28 med ettorna och tvåorna tycker jag var klurig på ett sätt som man inte var förberedd på. Och de här kvadraterna med olika färger, om inte annat så var det en svårighet i att det är ganska lätt att ha samma symbol G för både gul och grön och så kan man hamna fel. Tack igen för att du tittade. Och är det så att du har fått någon glädje av den här videon eller någon annan jag gör så kan du ju vara hygglig och trycka på gilla-knappen. Tack igen och hej då!